Jag tar den ju natten där när ni gör maka. Du kan inte må vara och jag kan inte må kan inte gemaska. Men vad är ni där emot när ni är ni? En ante är kinsikana en andra då. Då står det hittar det bort sin andra. Där emot nej. Där emot nej. Sinjira då nej. Alright. Mapping just sucks. Have to base it off of all this. All this shit right here. Currently making the bamboo forest. And personally, it sucks. I made other things over here, and this was supposed to be done months ago. Yet, here I am, wasting my time, my life. I need a break. Ironically enough. Maybe there's people downstairs. Shit. Where is everyone? Dare mo nai. Saturday kaka ninja de mi okana. Ik gör kakan in shit same yokana. Så jag då kakan shit var det massen. Nansanako. Dare mo nai. Jigau tokoro ni ke basu kware de to matteiru no wa omoshiroi desu ne. あなたは決して安全ではありません。あなたは自分自身の心から逃れることはできません。黙って、希望なんてないから。これが真実です。あなたの心の中で誰もいない。
あなたの心はまさに薬切れ点となるでしょう。Everyone, where is anyone? Get me out of here! 誰もない。あなたはすぐに地獄に戻るでしょう。